Vi är ganska många staketkuskar som suttit hemma i tv-soffan och varit lite förbryllade över olika styrningar. Men hur är det egentligen att köra travhäst? Hos oss på Kalmartravet har du möjlighet att testa hur det är att köra travhäst genom tandemkörning. Våra duktiga instruktörer hjälper till med förberedelserna inför och kommer gärna med tips. Sedan är det dags att ge sig ut på banan i specialsulky där instruktören sitter bakom som en säkerhet. Detta är en perfekt födelsedagspresent till en travintresserade eller varför inte som en aktivitet i kanske svensexan eller möhippan eller företaget. Men roligast av allt blir det faktiskt när man gör detta tillsammans med andra, till exempel med kompisgänget eller arbetskamraterna. Då får man verkligen känna hur det känns att föra fram på travbanan med hästar runt omkring sig, vinden i ansiktet och grus som stänker. Ja, det är svårt att förklara med ord detta. Det måste helt enkelt upplevas. Tävlingsmomentet gör ju också sitt. Man vill ju inte gärna förlora. Ja, som den staketkusk jag själv är så testade jag faktiskt på detta för ett par veckor sedan. Jag kan verkligen rekommendera detta. Detta är något som blir ett minne för livet. Just nu har vi ett specialerbjudande på vår hemsida. Två personer som får testa på detta med middagrestaurangen för endast 1495 kronor. Gå in på vår hemsida och se mer. Det var allt vi hade bjudit på för idag. Kom ihåg att gilla och dela på Facebook. Och kom ihåg vår bokstavsjakt också där du kan vinna fina priser.